God jul och välkommen till Biskopsgården i Karlstad. Det här är ett av få hus som inte brann ner vid den stora branden 1865. Och därför känns det extra roligt att få hälsa dig välkommen och fira julbön här i Biskopsgården i Karlstad. Varmt välkommen, följ med, nu går vi upp. Strålande jul, glans över vita skogar, himmelens kronor med gnistrande ljus, glimmande bågar i alla Guds hus. Psalm som är sjungen från tid till tid, eviga längtan till ljus och frid. Jul, jul, strålande jul, glans över vita skor. Kom, kom, signa dig jul och sänk dina vita vingar över stridernas blod och larm, över all suckan ur människobarm, över de släkten som går till ro och över de ungas dagande bo. Kom, kom, signa dig jul och sänk dina vita vingar. Jag sänk dina vita Tack Sonja, tack Mattias. Ja, det var ju en liten udda jul i år för oss alla. Normalt sett när jag firar jul så brukar vi alltid avsluta med att jag har midnattsmässan i domkyrkan. Och så har det varit alla år som jag har varit biskop. Men nu är det inte så, för det är ett speciellt år. Och de flesta av oss kan faktiskt inte gå i kyrkan. Vare sig julbön eller midnattsmässa eller någonting. Utan vi får vara med digitalt. Och därför är jag så glad att just du vill vara med på den här julbönen från Karlstad biskopsgård. Och vi ska börja med, som man ska göra, att läsa julevangeliet ifrån barnens bästa bibel. Och det är min kollega Kristina här som kommer att läsa den. Kejsaren, den som regerade i landet, hade bestämt att alla skulle gå hem till sin hemstad för att skattskriva sig. Alla var tvungna att göra det, gamla som unga. Så trots att Maria var gravid och skulle få barn när som helst, så gick Josef och Maria ända till Betlehem, som var Josefs hemstad. Överallt var det människor. Alla värdshus och hotell var fulla. Det fanns ingenstans där de kunde bo. Medan de knackade på dörr efter dörr, så var tiden inne för Maria att föda. Och så kom det sig att Guds son föddes i en krubba i ett litet stall.
samma natt hade några herdar slagit läger utanför staden. De hade tänt en eld för att värma sig medan de vaktade sina får. Och plötsligt växte skenet från elden och en ängel visade sig. Var inte rädda! Jag kommer med goda nyheter. Idag har en frälsare fötts. Och han heter Jesus. När ängeln hade sagt det lystes hela himlen upp och en hel armé av änglar sjöng ära åt Gud i höjden och fred på jorden. När änglarna hade farit upp till himlen skyndade sig herdarna till det stall som änglarna hade berättat om. Och längst in i stallet, bakom varma åsnor och tuggande kossor, hittade herdarna Maria och det nyfödda barnet. Herdarna berättade för Maria om änglarna och deras sång. Maria lyssnade noga för att minnas allt de berättade. Och hon bevarade deras ord i sitt hjärta. Josef och Maria gav barnet namnet Jesus, precis som ängeln hade sagt. Snön sänker sina vingar här över land och hav. Hör julens klockor klinga som en ängels vingeslag. Och se hur himlavalvet tänder var en stjärna klar. Jag ser hur mörkret återvänder och kvar står jag. Kom hit igen och låt mig värma dig. Jag ser du fryser än som ett barn som söker tröst. Ska du känna värmen från mitt bröst? Snön sänker sina vingar här över land och hav. Hör julens klockor klingar som en ängels vingeslag. Och se hur himlavalvet tänder varje liten stjärna klar. Jag ser hur mörkret återvänder och gör natt till dag. Som en vintersaga, orden från en sång, skriven utav änglarna en gång. Snön faller tyst, lätt som en kyss. Sina vingar här över land och hav. Hör julens klockor klingar som en ängels vingeslag. Och se hur himlavalvet tänder varje liten stjärna klar. Mörkret återvänder, gör natt till dag. Och gör natt till dag. Ha, ha.
Tack Sonja och Mattias. Vi hörde Snön som Sonja ju har skrivit ihop med Bobby Ljunggren. Vi är ju Biskopsgården här i Karlstad, men inte speciellt långt bort härifrån så ligger en ort som heter Sunne. Och Sunne är ju känd bland annat för Selma Lagerlöf, men också för Göran Tunström, författaren. Och i en bok som han skrev för ungefär 30 år sedan, Under tiden, så skriver han så här. Min son kom hem en dag och frågade vad de fyra evangelierna var för något. Och jag kunde svara honom, han är inte dum, att han tillhörde den första generationen på 2000 år som inte fått detta magasin av erfarenheter med sig ut i livet. Magasin av erfarenheter, jag gillar det ordet på Bibelns berättelser. Och jag och Marcus Gunnar Pettersson, som ni ju såg här tillsammans med sin son Orvar när de byggde julkrubban, vi tyckte att det var viktigt att ge vidare de här magasinen av erfarenheter. Så därför så gjorde vi en barnbibel som jag jobbat med i 2 års tid och som kom nu strax innan jul, som heter Barnens bästa bibel. Och vi hörde ju julevangeliet läsas lite tidigare från den här boken, men jag ska också läsa berättelsen om Jesus och barnen, hämtad ur Barnens bästa bibel. Jesus gick runt med sina 12 lärjungar i hela landet och berättade om Guds rike. Vart de än kom så var det många människor som ville lyssna. Även många barn var nyfikna och många mammor kom med sina barn till Jesus för att han skulle välsigna dem. Lärjungarna tyckte att barnen störde och försökte mota bort dem. Men då blev Jesus arg. Det var inte ofta han blev det, men nu vände han sig mot lärjungarna och skällde ut dem. Låt barnen komma till mig och hindra dem inte, för Guds rike tillhör sådana som dem. Barn är ärliga och raka, de bryr sig inte om pengar och prylar, så är också Guds rike. Så låt barnen komma till mig. Och Jesus tog upp barnen i famnen och välsignade dem. Jag skulle ju fira midnattsmässan i Karlstad domkyrka ikväll. Men det vart ju ingenting med det. Så därför så kommer jag, och jag hoppas att ni också gör det, titta på julens gudstjänster på Sveriges Television. Som just den här julen går från Åmål och Säffle. Så det vill jag verkligen rekommendera. Nu ska vi sjunga en... Ja, det här är faktiskt den mest kända julsalmen i Sverige. Oerhört populär. Nu tändas 1000 julljus. Evangeliet är en berättelse om en kung som föds. Men det är en annorlunda kung det handlar om. Och vi har ju hört den här berättelsen så många gånger, många av oss, att vi lätt missar det som är annorlunda i den här berättelsen. För det här är ju en kung som föds inte i ett slott, utan i ett stall.
Och inte bara i ett stall utan i en krubba. Vad är det här för en kung? Vad är det här för en kung? Helt klart en annorlunda kung. Och ännu mer annorlunda blir det när vi konstaterar att det är herdar som är med runt det hela. För herdarna, det visste alla på den här tiden. Det visste alla på den här tiden att de lät sina får beta på andras marker. Herdar, det var riktiga skurkar. Det finns en farbror som hette Martin Luther. Och han predikade om den här texten som vi just hörde här lite tidigare. För ungefär exakt 500 år sedan, idag på julafton faktiskt, så predikade han om den här texten för 500 år sedan. Och han sa om herdarna då, att det som är så speciellt med herdarna, det är ju inte det att de är med om allt det här fantastiska, om änglarna i himlen som sjunger ära åt Gud i höjden, eller att de får se Guds son födas. Det är ju fantastiskt. Men det som är poängen med herdarna, säger Martin Luther, det är att efteråt så gick de vidare till sitt vardagsslit. Och där fortsatte de att vara herdar. Gud frälser oss inte från livet. Gud frälser oss till livet. Gud räddar oss inte från livet. Han räddar oss till livet. Det här är ingen verklighetsflykt. Gud blir människa. Julevangeliet är helt enkelt en berättelse som handlar om vanligt folk som är med om ganska så ovanliga händelser. Framförallt, evangeliet, julevangeliet handlar om att Gud är till för alla människor. För hög och låg, för vise män och som för herdar, och för dig och för mig. Gud blev människa Jesus, och det är därför vi firar jul. Gud kom som en människa bland människor. Och kanske var det det som gjorde att kristendomen gick från att vara ett 20-tal anhängare för 2000 år sedan till att bli en världsreligion. Just det att Gud blev människa. Och att det var något stort i att bli människa. Just det att Gud frälser oss inte från livet utan till livet. Avslutningsvis, glöm inte bort. Gud kom och Gud föddes för sådana som du och jag. Gud vill oss väl. Det är julevangeliets budskap. Gud vill oss väl. Ja, det är nog julevangeliets viktigaste budskap. God jul! Här är stillhet och tystnad, nu när marken färgats vit. Från den trygga gamla kyrkan klingar sången ända hit. Jag har stannat vid vägen för att vila mig ett tag, och blev fångad i det gränsland som förenar natt och dag. Och ett sken ifrån ljusen bakom fönstrets välvda ram har förenat de själar som finns med oss här i tiden. Och jag vet att de som har lämnat oss har förstått att vi är liksom fladdrande lågor så länge vi är här. Och där bland gnistrande stjärnor som förbleknar en och en kommer livet väldigt nära som en skymt av sanningen. Vi är fångar i tiden som ett avtryck av en hand på ett frostigt gammalt fönster som fått nåd av tidens tand. En sekund är jag evig, och sen vet jag inget mer, bara ett, att jag lever liv.
lika fullt som någon annan. Jag är här och mitt på en frusen väg. Finns det värme ändå? Fastän snön börjat falla och himmelen blir grå. Vi ber. Gud, tack för att du lät din son födas som en människa bland människor. Tack för att du älskar och bryr dig om oss. Vi ber för vårt land. Du ser de stora utmaningar som vi står inför. Ge oss kraft. Ge oss av din heliga ande. Du som är vår Gud. Amen. Ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låt sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vänd sitt ansikte till er och giv er fred. I Guds, Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen.